Allihopa och välkomna. Idag ska jag på fotbollsmatch. Pappa kommer snart. Matchen börjar 7. Och det är väl bara att vänta tills vi ska åka. Hejdå! Åker vi. Vad är det? Jävla och vitt. Kom igen. Får parkera här så får vi. Thank you.
så bra. Efter det här så dog min telefon och jag kunde inte fortsätta filma. Så jag får berätta vad som hände nu. Det började med att de andra gjorde ett till mål, så det stod 2-0. Och sen satte IFK straff, så det stod 2-1 i typ 93 minuten.